Hej allesammans och välkommen till en ny video på min kanal. Idag ska vi göra ett full face med smink som vid ett eller annat tillfälle har gått viralt på TikTok. Vi ska prata KVD Vegan Beauty. Vi ska prata Power Griffin från Elf. Jag har Rare Beautys otroligt omtyckta och virala flytande blushes. Vi har D-Bronzy Drops ifrån Drunk Elephant. Vi har Dior Lip Oil och så vidare. Jag hoppas att ni är taggade på dagens video. Om ni inte följer med på TikTok, glöm inte bort att göra det. Jag är väldigt, väldigt aktiv på TikTok också. Om ni vill ha ännu mer skönhetscontent. Annars så vet ju ni det, att här, det är här på YouTube, du vet, som the fun things happen. Så nu ska vi alltså prata och testa viralt smink ifrån TikTok. Och vi hoppar direkt in på ögonen. Den här lilla paletten, boom, är så himla fin. Och den har gått så himla viralt. Det här är från det brittiska märket Be Perfect. Och det är deras Carnival Interstellar Palette. Och varför har den gått viralt? Jo, för att den ser ut så här. Jag har inte testat just den här. Jag har flera paletter ifrån Be Perfect sedan tidigare. Och det är ett, alltså gillar ni färgade ögonskuggor? Det finns också neutrala skuggor, men gillar ni färgade ögonskuggor så är Be Perfect sjukt trevligt. Och jag kommer givetvis länka alla produkter som jag pratar om idag här nedanför videon om ni är sugna på dem. Men Be Perfect är liksom som en ny och mycket mer, mycket bättre formula på Morphe. Och det finns både stora och små paletter. Och jag är så taggad på att testa den här. Sist jag testade en ny palett var när Stacey Marie då, som är en influencer, gjorde deras XXL. Superfärgglada palett i alla fall. Men det här är alltså Interstellar och jag är så jävla. Anledningen till att jag tog den här klänningen som jag är på mig idag var för att jag vill använda det här glittret. Det här lila glittret. Alltså, my lord. I will do that. Jag vet inte. Antagligen så finns det ju ögonskuggsbaser som har gått viralt på TikTok. Men jag kommer använda den som jag alltid använder. Ni vet, det här är Gloss Gods lilla ögonskuggsbas. Min är snart slut igen. Jag tyckte precis att jag öppnade en ny, men tiden går så jädrans fort. Och sen tar jag bara en rak, eller en platt pensel helt enkelt. Och bländar ut den här innan vi går in med ögonskuggan. Okej, vi ska se här nu då. Jag tror att jag kommer börja här med den här som heter, ja du, jag kan ju inte läsa, Atom. Ja, Atom, och sen tror jag att jag kommer gå in i Light Year. Jag kommer definitivt använda Milky Way då som är skimret och kanske lite utav Fiction. Den är så jävla stor så jag kommer inte hålla upp den hela tiden. Dock hade jag velat använda spegeln. Nej, jag pallar inte, den är för stor att hålla upp alltså. I'll take a small one over here. Jag börjar i alla fall med Atom. Jag är lite sugen på att göra ett klassiskt cut crease idag. Det var flera dagar sedan, tänkte jag. Jag tänkte säga, det är så länge sedan, men det är ju bara några dagar sedan. Alltså kolla pigmentet. Oh lord, vad pigmenterat. Jag använder för övrigt en pensel som heter E25 från Sigma. Det är en av mina mest älskade penslar genom tiderna. Den är platt men ändå lite fluffig, så man kan både blända och packa på skuggor. Och jag lägger den som ni ser här i den yttre delen. Jag vet inte varför jag sitter så här och sminkar, men jag ska titta mot er givetvis. Jag lägger den framförallt på yttre delen här. Sen kommer jag att blända in den lite här, för att jag vill ha lite av den här mörkare lila här, om man säger, i det här creaset. Ser ni? Där, när jag bara lägger den. För att när jag skär ut sen med en concealer så vill jag ju ha mycket definition och så. Alltså, gud vilken fin lila alltså. Och jag kan också säga det, för att jag har gnällt i så många videor att jag inte har några rena penslar. Nu har jag tvättat varenda pensel jag äger. Och nu är jag tillbaka på the best of the best. Uff. Det är fanken vilken lila alltså. Stor fluffig pensel ifrån Flair. Det här är, det är avskapt som tusan, men jag tror att det är 301. Det är i alla fall den som heter Tapered Blending Brush. Och så bländar jag bara lite grann utan någon som helst produkt. Ramlar ner ganska mycket under ögonen, så det är definitivt en ögonskuggspalett som ni vill ha gjort basen efter ögonskuggan, för att göra det lite enklare för er. Sen tror jag att jag går in i den här faktiskt. Den heter Light Year. Den är lite mer som tröjan liksom i tonen. Så jag tar den. Och bländar den här bara precis på och över kanten av den här för att blända upp. Jag bländar inte upp den här för långt, för jag vill använda en sista ljus för att få mycket dimension. Superfina matta alltså. Jag kan säga det, att lila skuggor är inte det lättaste att formulera fint alltså. Jag tar bara lite ögonskugga hela tiden. Och bländar mjukt. Jag hoppas att ni ser hur otroligt mjuk jag är på handen. Oh, älskar lila ögonskugga. Älskar färg alltså.
Shit, pommes. När jag har blandat det här så går jag in i den ljusaste, nästan lite rosa som heter Fiction här. Väldigt, väldigt ljus och bländar alla längst upp. Och jag är så lätt på handen här, bara för att jag vill ha en liten, liten kyl. Men jag vill inte heller dra upp det lilla hela vägen i brynet. Så det är därför man måste vara så försiktig. Oh, det ger ju en ljuvlig gradient alltså, som vi sedan kan skära ut ett perfect catch craze. Jag kan blända lite, lite till sen. Men jag vill inte ha för mycket kvar utav bländningen när jag skär ut kaffekriset. Nu har jag en helt ren pensel. Det här är blendingbrushen från Makeup Store som också är lika bra. Och nu går jag bara, eftersom jag inte har någon produkt på den här, längst upp så att det verkligen är uppmjukat. Och sen ska vi skära kaffekriset. Platt pensel, det här är en av mina absoluta favoriter ifrån Hiccup. Det är deras platta. Den är grym till kaffekriset. Lägger en plutt. Tittar lite uppåt så att jag ser att det inte går för långt upp. Och sen skär jag ut mitt half-cut crease. Ungefär då, till halvvägs. Det beror lite på vilken, hur stora ögon och så man har, men... Oh yeah. Fingret direkt efteråt. Och ett, ta bort lite överflöd såklart, men också blända ihop den här matta här ute. Och det, eller vad ska man säga, det kladdiga. Så att det inte är en så hård kant. Det behöver inte vara perfekt för att vi ska ju sen lägga mer ögonskugga. Men ni fattar ungefär vad jag menar, tror jag. Jag har gjort det så många gånger nu så ni borde vara med på tåget. De här matta skuggorna är superfina, men innan jag lägger glittret, för det här är ett glitter, inte ett skimmer, så vill jag ha ett litet skimmer under. Och jag tror att jag tar den här som heter Galactic, som är, oh jävlans vad kremig. Kremig, nu ni. Och det lägger jag liksom då på den här. Oh jävlar. Så noga jag kan, eller vad man ska säga, så rakt jag kan på det redan utskurna. Oj, jävlar. Boom. Okej, jag hade inte behövt något skimmer över det här med, eller någon glitter över det här, men det ska jag ha såklart. Cause I'm extra. Och blända kanten. Oh, this is pretty. Oh wow. Vad fin. Jag dör. Få saker som gör mig så glad som en bra ögonskugga alltså. Shit, pommes. Jag drar ut det lite grann med fingret utåt. Så att det ska vara lite lättare. För glittret och inte bli så kompakt. Oj, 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 oj. Ta första lila bara. Och, alltså första penseln jag använder för att packa på det lila. Och blända de här lite. Jag blir alldeles till mig. Nu tar jag det här glittret då. Nej, det är ett skimmer. Okej, då hade jag kunnat lägga det här själv. Jag trodde verkligen att det var ett glitter. Ah, ja, det gör jag. Då lägger jag det här över glitter, eller det skimriga silvret då. I love it. Gud, jag trodde verkligen att det var ett renodlat glitter. Och inte ett skimmer. Men det är ett skimmer, det ser bara sjukt glittrigt ut. Åh, herregud vad fint. Och blända kanten. Oj, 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 oj. Oh wow, it's so pretty. Nu tar jag, hade en liten sån här som jag tog bort det sminket på handen förut. Och tar bort det som har ramlat ner. Det var inte jättemycket måste jag säga som ramlat ner. Det var mest den första lila liksom som hade ramlat ner. Och det var ju inte så, så farligt faktiskt. Okej, wow, jag älskar lila. Okej, den här paletten, fattar varför den har gått viralt. Det blir ju inte sista gången vi använder den här. Jag är redan helt besatt, det kommer bli så fint. Jag kommer lägga samma skuggor som jag har här uppe, även under ögat sen. Men det gör jag när min bas är färdig. Och jag ska använda ett par lösögonfransar, men det finns en produkt. Jag har pratat om den lite nyligen, jag kommer säkert prata om den igen. Jag vet att jag har lite content där jag vet att den är inblandad. Men låt oss prata om en av de mest virala sakerna på TikTok sedan TikToks start när det kommer till smink. Och det är nämligen Maybelline's Lash Sensational Sky High Mascara. Och den här finns också numera som en tinted primer. Och den finns också som en vattenfast. Och den här är riktigt trevlig. Den har en silikon wand, alltså det är inte liksom som hår eller vad man ska säga, utan det är silikon bristles. Den är jättelätt att komma nära roten med.
Den separerar jättefint och den ger jättefin längd. Jag vet att det här har blivit en favorit i mångas hem. Och det är numera en utav alla webbhandlare, Lyko, Kicks etc. bästsäljare. Det ser jag på deras hemsida hela tiden. Och med all rätt, den här är så himla, himla bra. Och ja, jag kommer sätta på mig på lösningskonferensen, men jag vill bara att ni ska se att den är verkligen superkanon. Mascara är så himla individuellt, hörni. Alltså det är så individuellt, det beror på vad man har för fransar, vad man vill ha för resultat, om man gillar klumpiga fransar, raka fransar, korta fransar, långa fransar, tjocka fransar, ni fattar. Lika många kroppsformer finns det som typer av fransar, och jag vet att det är så himla individuellt vad man tycker är fint. Som är allt smink såklart, men jag kan verkligen säga att mascara är verkligen en sån, oj. Mascara är verkligen en sån riktigt tjurig kategori alltså. Men jag älskar Maybelline Sky High, jag tycker att den är superbra, definitivt värt hype. Och jag förstår verkligen varför den här har gått viralt. Den är så himla bra verkligen. Really like it. Jag kommer ändå dock sätta på mig på lösögonfransar, ni vet hur det är. Jag älskar lösögonfransar, ni behöver inte ha det, ni behöver ingenting, men ni förstår. I love me some lashes. Så jag smackar på det innan vi kör basen, tycker jag. Okej, lösfrallor på. Maggisen behöver desperat lite bas för att vi ska överleva denna dagen. Jag bara skojar. Först och främst så ska vi prata om det här. Det här är alltså Elf, deras Power Grip Primer. Och det här ska ju vara och är en dupe på Milk Makeups Hydra Grip. Ni vet att Hydra Gripen är min personliga absoluta favorit. Alltså den är så kladdig. Favorit primer, och jag har testat alla dupes, alla försök till dupes som finns typ. Jag tycker typ inte att det finns någon. Är det någon så är den här, alltså jag tror inte ni fattar hur klibbig den här är. Alltså den är så klibbig, den får alltså, den får saker att liksom, jag kan inte ens, alltså jag tror inte ens att jag kan, kan jag ta något ännu tyngre, vänta. Jag ska se om jag kan ta andra sidan. Alltså, det är helt sinnessjukt. Den är så klibbig. Den är så klibbig. Och är det någonting bra då, tänker ni? Som bara, vad snackar de om klibbighet hela tiden för? Det är någonting nice, tycker jag själv. Det får ju sminket att sugas fast mot huden och sitta bra. Jag älskar Milk's Hydro Grip just för att den gör det här. Den stora skillnaden mellan den här och Milk Makeup's Hydro Grip är att Hydro Gripen är betydligt mer återfuktande också, samtidigt som den har samma grip power som Elf. Den här är alltså lika klibbig, lika bra, men Milk Makeup är mer återfuktande, vilket gör att mitt smink ser lite snyggare ut i slutet av dagen. Är det värt den prislappsskillnaden? Det kan inte jag avgöra. Jag tycker fortfarande att Milk Makeup's Hydra Grip är bättre, men den här är bra som fan. Så att don't sleep on this, säger jag bara. Den är riktigt bra, och som sagt, alltså, jag kan inte ens, ja, jag är så klibbig nu, herregud alltså. Verkligen en bra primer. Och jag har en foundation som vi ska använda idag, men jag vill prata om det här först. Det här är ju typ en primer, typ en foundation, beroende på hur du ser det. Det här är Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless Filter. Jag kommer lägga den här på alla mina högpunkter idag. Det här är alltså en multiprodukt som funkar både som primer, den funkar som lite foundation-ish. Som ni ser så kommer den inte ge mig asmycket täckning. Och den funkar då, ah, men det är liksom verkligen en multiprodukt. Jag tar den här penseln ifrån MAC och jobbar ut här då. Men den är supertrevlig. Är den här värd prislappen? Alltså jag tycker verkligen det. Det här är en sån här produkt som alla som gillar naturligt makeup, alltså ni vet bara det här, kommer älska den här. Alla som vill ha någonting väldigt lätt täckande med mycket lyster kommer också älska den här. Den är extremt dryg, jag älskar inte förpackningen. Jag hade hellre haft en pump. Jag hade hellre haft den att den såg ut så här liksom, att den är lättare att dosera och så. Men alltså kolla bara hur min hud ser ut. Och jag älskar att lägga den här som en primer eller som en väldigt lätt highlighter uppe på makeup. Det är mina två sätt. Jag tycker inte om att ha den här bara på sin egen hand, alltså typ så här, för att jag vill ha lite mer täckning än så. Dock måste jag säga, för att jag har haft en travel size på det här också tidigare, eller jag har den fortfarande. Och ibland när jag har en väldigt liten sminkrutin, typ att jag ska någonstans, så tycker jag om att plocka den här och sen en lite mer fulltäckande concealer. För att
och då har concealer lite överallt. Men den här är dödlig och jag fattar verkligen varför den här har gått viralt så många gånger. Varje gång den kommer in i lager så går den viralt igen, vilket jag fattar det alltså. Det här däremot, jag har två stycken färger, jag kommer obviously använda den ljusaste. Det här är KVD Vegan Beauty som tidigare var Kat Von D Beauty, som inte längre är associerat, eller hon äger inte det längre eller något sånt där. Det här är Good Apple Skin Perfecting Foundation Balm. Och när jag menar att när jag pratar om virala produkter, då pratar jag om virala produkter som den här. Nu ska vi se, det här är en ren svamp men jag har använt den till ögonskuggsbasen. Alltså täckningen på den här, alltså såg ni hur lite jag tog? Alltså jag hade inte ens, jag duttade den knappt. Täckningen på den här är den sjukaste täckningen på en produkt i hela mitt fucking liv. De har släppt en ny variant, alltså kolla nu, jag duttade den här lite, jag ska till och med dra av lite. Jag duttade och den, it just keeps going. Det här är för övrigt i färgen Light 008. Jag har en video på den här och jag har också en video på deras nya flytande foundation. Och den här tycker jag är helt ok och fin när man är helt återfuktad och så. Min hud är inte perfekt just nu och då sitter den här inte fin på min hud alltså. Den är väldigt tung och på grund av att den har så himla hög täckning, nu försöker jag verkligen applicera det tunnaste lagret jag kan, men på grund av att den har så himla hög täckning så blir den också väldigt väldigt tung väldigt väldigt fort. Jag drar av på kanten, alltså jag har så lite i taget alltså. Ni fattar inte hur lite det här är. Gillar du full täckning, då kommer du att älska den här. Men den är väldigt tung. Håller du på med teater eller typ, du vet, du ska inte, folk ska inte titta på dig så nära, då kommer du att älska den här. Men så fort du kommer lite nära så här, då ser det inte bra ut alltså. Shit pommes. Och det ser inte bra ut på någon alltså, om jag ska vara ärlig. Jag kan inte. I cannot even. Men som ni ser, så här bara på avstånd om ni inte tittar så nära. Beautiful. Och alltså mängden videor, alltså om man går in på TikTok, alltså jag ska typ göra det nu. Om man går in på TikTok, okej, då, och sen söker man på KVD Vegan Apple Foundation, du vet. Då kommer det upp liksom, alltså det är videor efter videor, alltså jag kan inte beskriva mängden hype den här stackars produkten har fått. Jag vågar inte ens tänka på hur många enheter de har sålt utav den här på grund av TikTok-hypen alltså. Very viral, I would not recommend it, to be fair. Ingenting som jag hade liksom använt på det sättet. Och nästa, och därför så tycker jag att den här är liksom inte värt hypen. Och det gäller nästa produkt också egentligen. Det här är från Charlotte Tilbury. Det är deras Beautiful Skin Radiant Concealer. Jag har den i färgen Fair. Den är, jag gillade den jättemycket först. Ju mer jag har använt den, speciellt när min hud är lite sämre än vad den liksom är vanligtvis. Du vet, jag har varit mycket nu med flytt och du vet såhär, jag har inte smörjt mig tillräckligt och sådär. Jag tar svampen. Den är ganska tung, den har en väldigt fin täckning, den har en hög medium täckning, vilket är den typen av täckning som jag i regel gillar med concealers. Men den blir tung fort. Och med fel typ av puder som vi alldeles strax ska applicera, så ser den här, den ser inte bra ut. Alltså den gör inte det. Och jag tyckte verkligen, jag vet att jag har flera videor där jag är såhär, åh, älskar den. Och jag gjorde verkligen det i början, men som ni förstår, smink är ju verkligen, du vet, hur mår huden, vad vill jag ha för resultat och så. Och det är ju inte så att den inte är fin, för det är den. Den blir bara väldigt, väldigt tung, väldigt fort, och jag tycker att den ligger ganska fult under dagen på makeup. Eller liksom under dagen. Och med den här basen under så går ju för sig, ser allting heavy as fuck ut. Men, I don't really like it. Jo, jag gillar den. Missförstå mig inte. Jag tycker inte att det är den sämsta någonsin. Men här kollar vi om virala TikTok-produkter är värt det. Och den här är inte värt det. Förstår ni? Det är bara så. Den är också alldeles för dyr för vad det är. Jag kommer lägga på mer krämprodukter innan vi hoppar över till pudret. Någonting som har gått viralt alltså. The amount of times som jag ser den här på TikTok. Det här är från märket Drunk Elephant. Och det här är alltså D-Bronzy Anti-Pollution Sunshine Drops. Och jag har den i färgen, jag tror att den här finns i två färger. Och i sådana fall har jag den ljusare. Och den här är det många som använder, hälften den här och hälften dagkräm. För att använda typ all over the face, för att få lite bronsgrej. Jag kommer använda den som en bronzer idag liksom.
Och då jobbar jag in lite i svampen, för den är ganska vattnig. Och sen så lägger jag den. Och jag fattar inte hypen för att blanda in den i din dagkräm och typ all over the face. Jag antar att jag kanske är för blek, men kolla som en bronzer. Den är så mjuk och den är så fin. Det finns också Rosy Drops ifrån Drunk Elephant, och det är typ en rouge variant. Den är minst lika fin, den har inte alls gått lika viralt, men alltså den är så fin. Den är kanske ännu finare. Men för mig, för den här klassiska, ni vet, droppa i dagkrämen och blanda ut, inte för mig. Som en actual bronzer, Juli. Och fy fanken, den här kommer jag att älska i sommar. Jag älskade den förra sommaren. Du vet, den är så mjuk, kolla bara. I'm bronzed, I'm perfect. Du vet, så okej, okay, alltid perfekt med eller utan bronzer, men ni förstår vad jag menar. Och den är så mjuk och den är så fin. Jag kan inte, I cannot alltså. Den är verkligen så fin och så jädrans naturlig. Så det finns inte. Så jag tycker definitivt att den här är värt det. Och det är klart att du ska testa den typen så här, ni vet. Ja, men alltså då tar de lite dagkräm. Jag har ingen här, varför det? På typ handen eller på deras pump om du har Drunk Elephant. Och sen droppar du en, två droppar liksom. Och ger en all over glow. Funkar inte på mig, inte alls faktiskt. Men så fin som bronzer. Så det beror lite på. Svindyr, men den är också sjukt dryg, ska jag säga. Och då menar jag sjukt dryg. Jag är inte riktigt klar med bronsandet, för vi ska prata om Charlotte Tilbury. Och det här är Charlotte Tilburys contour wand. Nu ska vi se här. Hatar de här förpackningarna. Det här är det värsta som har hänt med att de här gått viralt. Varenda jävel släpper såna här svampförpackningar. Alltså med en liten svamp på. It's not cool, man. I don't like it. I actually hate it. Den ska vara brutal, man får stänga av den ordentligt. Contour wanden ifrån Charlotte Tilbury, är den värt det? Är du en person som contourar varje dag, eller liksom regelbundet, så är det här 100% värt det. Alltså, det här går så snabbt, den är så fin. Dåligt med färger. Fördelen med en contourprodukt är att det inte är som en bronzer där undertonen och sånt ska vara, jag måste bara sätta mig bättre, måste vara perfekt, förstår ni? Däremot så är, finns det liksom inte mörk nog för många. Men det här är kanske en av världens finaste contourprodukter. Personligen när jag contourar mycket eller så, alltså säg att jag ska ha väldigt tungt smink och sådär på mig och vill contoura, då gillar jag personligen en puder contour, för att jag tycker att det ser mjukare och mer ut som en skugga, så som contour ska vara. Men alltså den är dödligt fin och jag har använt den här kombinationen förut. Damn. Verkligen outstanding. Så är den värd prislappen? Ja, nej, nej, ja, ja, nej. Fuck, jag kan inte bestämma vad ni ska göra med era pengar. Det här är bara något sätt att lite underlätta för er. Men svaret är ja om du kontrollerar väldigt mycket. Svaret är nej om det är bara så här, jag vill testa den. För att jag tror att de flesta av oss kanske inte riktigt kontrollerar på en daglig basis. Inte ens jag som, liksom mitt jobb är att sminka mig, förstår ni? Så, you decide. Kinderna då? Resten av kinderna kommer vara Rare Beauty. Rare Beauty är Selena Gomez märke. Och är det någonting som de fortsätter att gå viralt på gång på gång på gång på gång på gång, jag fattar inte. Så jo, jag fattar precis förresten. Det är Rare Beautys Liquid Blush. Och de här heter Pinch Me Blush, tror jag själva riktiga namnet är. Men det är deras flytande blush. Jag har 5 färger. Eller jag har faktiskt 6 färger, men en är på vift. Och den har varit det på ett tag, så jag kanske har shuppa bort den helt. Eftersom jag har kallt på ögonen idag, så kommer jag använda min favorit kalla variant. Som ni ser har jag 4 andra varma, eller en är neutral och de andra 3 är varma. Det här är Encourage, och jo, jag tror att man säger Encourage och inte Encourage, som jag brukade säga. Encourage, och det här har varit en av mina, jag skruvar, när jag tar 3 dots så här förresten, så har jag dragit av majoriteten av produkt. Jag ska använda samma pensel som jag använde förut. Det här är kanske, antagligen, den bästa rougen på den här jorden. Både, alltså nu slänger jag in både kräm och puderblush i en och samma kategori. Pigmenteringen är sinnessjuk, förpackningen är vansinnig på bästa möjliga sätt. Och färgerna är ljuvliga, passar, det finns någonting för alla hudtoner, alla önskemål. De släpper nya färger lite då och då. Fuck att priset är svindyrt. Den här lilla jäveln, om du använder den här varje dag, så kommer du inte ta slut på den här på ett år. Det finns inte, det är omöjligt.
Och alla som säger någonting annat, de ljuger. Och den här, nej men du vet, jag är så fresh. Jag är så snygg, oh my god. Nej men alltså jag kan inte med ord förklara hur mycket du behöver en liquid blush ifrån Rare Beauty i ditt liv. Det är det finaste vi har. Och I'm a die on that hill alltså. Kan ni förstå att Margareta för 3 år sedan hade spytt om hon hade sagt att hon hade haft så mycket rås på sig. Margareta 2023 bara, a damn girl, ska vi inte ha lite till? Oh, Lord have mercy. Highlighten är ju också Rare Beauty och det är något väldigt, väldigt nytt för mig. Det är deras highlighter, puderhighlighter i, fan jag vet inte, det står bara highlighter på den här, men den heter ju någonting mer, men jag kan inte det i huvudet. Det här är i alla fall i färgen Enlighten. Det här är LO Cosmetics pensel. Åh, nej men alltså. Den här är så jävla fin. Vad i helvete har de, vad har de med sina produkter på Rare Beautys kontor undrar jag. Alltid svampen. Nej men alltså kolla bara mina kinder, ni kan inte, you cannot argue with this. Jag har liksom inga, jag har inga ord. Nej. Behöver vi ens prata mer? Nej, jag vet inte. Ska du köpa någonting från Rare Beauty? De här två har gått viralt av en anledning. I och för sig så gick Rare Beauty highlighter från början viralt för att alla fick de här trasiga hem. Och det var inte så roligt kanske. Men de här är så jävla värt det i alla fall. Shit, pommes var värt det. Det här är inte värt det. Det här är från Maybelline. Det är deras Super Stay Powder. Inte skitdåligt, inte heller skitbra. Jag tar en liten puff. Frågan är om den här är lite för mörk för mig nu. Jag har den här i färgen. Ja, fan vet jag. 06, den här kommer vara för mörk. Ah, ja. Jag sätter lite grann under mina ögon så att jag kan göra ögonskuggan där. Den här är hella torr. Det här är mer av en puder foundation än ett setting powder. Men jag ville verkligen ta med den. Den här har gått så jävla viralt. Den är inte värt det. Det finns mycket, mycket bättre puder foundations. Så fuck that. Jag har ingenting mer att säga. Jag gör bara klart mina ögon lite snabbt, sen ska vi prata läppar. Svårt att hitta en settingspray som verkligen genuint har gått viralt. Men Milk Makeup som ett märke har ju verkligen gått extremt viralt på TikTok. Många, många gånger med all rätt. Både med deras stick och primer och allt möjligt. Och de släppte för inte så länge sedan en ny settingspray. De har ju haft en lystergivande sådan innan. Och det här skulle då vara deras Pore Eclipse matte setting spray. Jag tycker inte att den är jättematt, men den är mattare. Och den har en helt fantastisk fin sån här liten mist. Och jag tycker om den. Jag tycker som sagt inte att den är speciellt matt. Och som sagt, det är väl en lite av en stretch att ha med den här i viralt smink från TikTok. Men definitivt mitt munsår där gör så jävla ont. Definitivt ändå liksom pratats om en hel del. Jag tycker om den, jag tycker inte att den är speciellt matt, men jag tycker att den gör det som den ska. Which I really like. Jag har 2 stycken saker på läpparna. Och det första som jag vill prata om, det är de här. Det finns lite olika varianter. Det här är från Tarte Cosmetics, deras Maracuja Juicy Lip Plumper. Och de har både plumpers och de har de vanliga. Båda har gått underviralt. Jag har 4 färger utav båda. Jag tror att jag ska använda, Cherry Blossom till det här kanske. Jag tror att jag tar färgen Cherry Blossom. Och just det här är då den, det här är en sån här man trycker upp lite. Och det här är då med den plumpande varianten. Och de är så fina. Alltså kolla bara. Så mycket glans. Så mycket färg. Och en hel del plumpande. De här har verkligen gått viralt. Personligen så föredrar jag de oplumpiga som har en rosa hylsa. Ser precis ut så här fast den är lite mer rosa här. Men de är jättefina. Vill du ha en läppplumpande produkt också som inte är så jättegönt, så jätteont, så tycker jag att den här är superbra och definitivt värt priserna. Min favoritfärg är Primrose. Det är den jag har.